Ja, jag får. Titta på så igen. Ses då. Titta på. Visa kameran. Ja. Lägg den över. Kupera. Slå Så på han leken. gör någonting med fingrarna Nej, där. men det var den 10 som kom upp. Slå på leken. Fan vad het han är, Jimmy. Kolla här. Wow. Ett rött kort. Love. Vad hade du för kort? Ja, det var ut för 6. Jag tror det. Är du ute? Okej, vi lägger den här. Vi gör det. Se stopp. Kom, nu ska du komma ihåg detta kortet. Titta på den. Ja. Lägg den överst. Kupera. Slå på leken. Finnas ett till rött kort. Alltså han är så jävla duktig. Det är det som är så jävla roligt. Finns det inte? Finns det inte? Love. Nej. Titta på det kortet. Kameran följ med. Ja, du är så jävla bra. Det var bra. Fan vad du är bra. Det var bra.